Det är en sak att vi bestämde att vi själva ska tillverka försvarsmaterial. Men det är ju också olagligt. Hur går det ihop? Ja, det är förbjudet. Att syssla med det som ni gör. Ja, det är inte förbjudet att syssla med det egentligen. Nej, jag får säga det. Det kräver tillstånd. Det kräver tillstånd. Jag heter Ebba Kleberg från Sydow och gör den här serien tillsammans med Saab. I 6 avsnitt så kommer jag träffa människor som arbetar för att se till att Sverige fortsätter vara ett tryggt och fritt land att leva i. Sverige har ju en lång historia av att lösa saker med diplomati. Men hur funkar arbetet med relationer länder emellan i praktiken? I den här serien så ska jag ta reda på varför vi behöver en stark diplomati och hur det går hand i hand med en inhemsk försvarsindustri. Jag ska träffa Nicolina Nilsson som jobbar som konflikthandläggare på Organisationen för säkerhet och samarbete i Europa vid den svenska ambassaden i Wien. Vad är OSSE? Vad gör ni? OSSE är faktiskt världens största organisation för regional säkerhet. Vad gör du där? Ja, jag arbetar framförallt med Ukraina, Moldavien, Georgien, nu även Belarus. Så konflikterna som vi hanterar inom ramen för OSSE. Hur är Sveriges position då, som ett ändå ganska litet land med förhållandevis små resurser? Vi är tydliga i de frågor som är viktiga för oss och är inte rädda för att säga till när det är någonting som vi bryr oss om. Är vi duktiga på diplomati? Det tycker jag definitivt. Hur hänger diplomati och det som ni arbetar ihop med att ha ett eget försvar? Om vi ser oss som frontlinjen så är att ha ett försvar en typ av försäkrings, en garanti för när diplomatin faller. Hur viktigt är det för Sverige och vår då ändå självständiga position att ha en inhemsk industri? I och med att vi har en egen försvarsindustri så skapar det ju också en typ av trygghet. Men det är också ett sätt att bygga ganska starka relationer på det. För att om du har ett gemensamt vapensystem med ett annat land så vi kan agera tillsammans. Och det bygger broar också. Ja, och skapar en typ av gemensamt försvar. Men hur går det här ihop då med att ändå ha en inhemsk försvarsindustri? Jag tror att det vi ska vara medvetna om att det inte är direkta diktatoriska förhållanden. Att det är inte så svart eller vitt att antingen så bygger vi fred eller så bygger vi krig. Utan att det på något sätt handlar om att kunna ha olika typer av resurser för olika typer av sammanhang och olika typer av händelseförlopp. Även om vi är väldigt starka när det kommer till fredsfrämjande och demokratibyggande så kan det också i en annan typ av kontext krävas att vi också har en tydlighet vad gäller säkerhets- och försvarsfrågor. Mm. Och att de inte direkt är motsatsförhållanden är ju jätteviktigt att kunna ha i huvudet samtidigt eller vad man ska säga. Två tankar i huvudet samtidigt. Viktigt. Så målet är alltid att försöka lösa det vid förhandlingsbordet? Självklart. Och där skulle jag vilja säga att diplomatin är på något sätt frontlinjen. Och sen så kan diplomatin leda till andra typer av aktioner. Och då är allting från sanktioner till att man måste ta andra typer av möten och andra handgrepp. Men också i slutändan kanske en konfrontation eller ett militärt angrepp. Och det vill vi undvika till största möjliga mån. Händer det att någon liksom reser på sig och bara släpper allt och går? Är det så att förhandlingen eller diskussionen inte kan gå längre så är det ett diplomatiskt handgrepp att då lämnar man rummet. Men det görs liksom? Ja. Folk reser upp och går. Ja, i det skedet så kan det sluta med att jag kanske inte dyker upp på nästa möte heller. Har du något favorithandgrepp? Lämna rummet. Och testa det. Testa det hemma. Istället för att säga någonting arg så att nu använder jag mig av ett diplomatiskt handgrepp. Så vår diplomati behöver försvaret och försvaret behöver diplomatin. Men varför började Sverige producera försvarsmaterial och varför exporterar vi vapen till andra länder? Jag ska träffa Annika Bärmo som är chefsjurist på Saab och hon ska berätta om hur de ser på sin roll. Om vi backar lite grann, Saabs historia, kan du sammanfatta den? Men bolaget bildades 1937. Och vad hände då? Det var så faktiskt, och det ska man bära med sig tycker jag, att Sverige är och var, har alltid varit neutralt. Vi har inte tillhört någon av de olika samarbetena, som till exempel NATO. Och det gör att Sverige bestämde sig för att man behövde kunna försvara sig själv och också ha sina produkter själv. Så för att inte behöva lera oss med någon eller få med i något gäng så bestämde vi att vi själva skulle producera. Ja,
det gjorde vi. Och det finns en överenskommelse då att Saab skulle stå för, och man byggde då ett stort antal flygplan och stridsflygplan historiskt och genom åren. Men vi är ju också sammansatt av Kockums, där vi bygger våra ubåtar och andra ytfartyg. Och sen så är vi oerhört stolta också över den del som är övervakning, som är radarer och sensorer. Så att vi har många olika delar och de kommer olika i tiden. Det är en sak att vi bestämde att vi själva ska tillverka försvarsmaterial. Men varför måste vi också exportera det? Just det. Det är en förutsättning idag, skulle jag säga, för att Sverige ska kunna ha den enormt höga standard som vi har på våra produkter. Så är det för att vi kan dela kostnader och andra länder kan köpa. Så att om vi är fler så kan vi sprida ut kostnaderna. Men det är ju också olagligt att exportera, att sälja vapen i Sverige. Hur går det ihop? Utgångspunkten i Sverige är att det är förbjudet att exportera. Så när vi gör det så är det för att vi har fått ett undantag. Vi måste ha tillstånd och det får vi från ISP som vi förkortar, Inspektionen för strategiska produkter. Och det här ISP, vad är det för någonting? Det är en svensk myndighet som har fått regeringens uppdrag att just handha den här typen av tillstånd. Behöver ni tillstånd från största planet till minsta lilla radarutrustning? Ja, det kan man faktiskt säga. Och det kan låta lite märkligt, men ibland är det nästan så att det är på skruv- och mutternivå. Det är en sak att få tillåtelse då från myndigheten att göra en vapenaffär, men det finns ju också den moraliska aspekten i hela verksamheten. Om vi har en egen exportindustri och så har vi då de regelverk som finns i Sverige, då har vi koll på vem vi exporterar till. Men om vi inte hade så utan gick utomlands och köpte av vem som helst, så kan de sälja till vem som helst. Vad är det som gör att ett land inte är okej att sälja till? Dels är det för att det då brister i politisk stabilitet, man tittar på mänskliga rättigheter, man tittar på demokrati, man tittar på ett stort antal kriterier i de här länderna. Hur kan en affär se ut då? Hur funkar det? Om vi tar Gripen till Brasilien som ett exempel, så hade vi bedrivit marknadsföring och försäljningsaktiviteter i 19 år. Och sen tog den ett år att ro i land med kontraktskrivning och allting. Mm. Och nu ska det flygplanet, det ska leva i 30 år. Du kan vara ganska säker på att Sverige förhastar sig inte i sina omvärderingar. Så det är rigorösa processer och det gäller att inte ha bråttom i den här branschen? Ja, det gör det. Det gör det. Man får vara lite tålmodig. Mm. Så är det. Diplomati, försvarsindustri, Saab, ISP. Det verkar ju som att allting hänger ihop och skapar det här oberoendet som gör att vi kan stå upp för det vi tror på. Kanske är det också just därför det känns extra tryggt att vi har en så tydlig struktur och regelverk kring de här frågorna. Själv ska jag helt klart testa ett diplomatiskt handgrepp i nästa veckopengsförhandling.